Hej allihopa och välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. Ja. Idag är vi på Annevik, dag 3. Yes. Ja, det är fint här ute. Så är det. Ja. Idag tänkte jag berätta vad vi har gjort på idag, under dagen idag. Ja. Idag har vi varit iväg på en bondgård. Där de har djur och sånt där. Vi har kollat på hönor, grisar, tupper. Och så åkte lite häst och vagn. Gammaldags, men ja, själv åkte jag inte, men jag kollade på när mina kompisar åkte, så ja. Och sen var vi och matade lite kaniner också, så det, ja, det var kul. Och sen har vi väl varit lite vid bryggan lite, vid sjön lite och tittade lite. Så är det. Så det har varit en kanondag idag. Ja. Och nu håller vi på och kastar lite, eller skjuter pil lite nu. Ja, så är det. Så är det, är kul. Japp, så är det. Ja, det är härligt. Yes. Ja, det har varit en kanondag idag. Ja, och så börjar det bli kväll nu. Ja. Det har varit lite dåligt väder idag. Det har regnat nu hela eftermiddagen alltså, och nu kvällen här. Så det har varit lite dåligt väder. Men imorgon har jag kollat på vädret nu. Så sa de att det skulle bli fint väder imorgon. Med sol och fint och med 27-28 grader imorgon, så det blir fint väder imorgon och varmt också, så ja, så är det. Och maten var väl helt okej på kvällen i alla fall, för det var bara hamburgare, det var gott tycker jag. Ja, innan var det inte så, det var det bara pastasallad. Ja, det gillar inte jag, så är det. Men då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera och kommentera, ge mig tumme upp så missar ni alla nästa video, så får ni ha det bra. Hej då.